Ja, panelen är på plats så här på fredagen och vi kommer att inleda med att tala om de flyktingströmmar som just nu drar genom Europa. Och det senaste dygnet så har vi sett exempel på fruktansvärda dödsfall. Bland annat så hittades en lastbil på en väg i Österrike igår. Ja, och i natt igen en båt som har förlist med hundratals flyktingar utanför Libyens kust. Man blir förtvivlad. Man blir förtvivlad och man måste nog försöka ta in det som att det är någon stor världshistorisk händelse nästan. Alltså det är liksom ingen politik räcker till riktigt. Alltså det är stor, alltså enorma dimensioner på det här och det måste man ta in, tror jag. För att om man inte gör det, då kan det bli så att man fastnar i ståndpunkter som man gör på långt ut på högerkanten, så att säga. Alltså det är viktigt att tänka att det här är ett dramatiskt ögonblick som vi inte haft på 60-70 eller sedan andra världskriget. Mm. Vi har fler människor på flykt än vad vi har haft sedan andra världskriget. Ja, det är ju så. 60 miljoner. Ja, det är otroligt många. Och dessutom, inflödet till Europa har varit, ökat med 149% jämfört med förra året under första halvåret. Alltså det är en enorm dragningskraft i Europa från resten av världen. Och vi behöver hantera det här, för det är en grymhet i att ha kvar det system vi har som faktiskt mördar människor. Jag tycker det systemet de stängda gränserna i sig, syftar jag på. Dublinförordningen, systemet där EU-länderna inte är solidariska med varann utan bara varannan tar emot kvotflyktingar. Att vi inte har ett fungerande integrationssystem, att vi har liksom inte hanterat högerfientliga eller främlingsfientliga dragningar i de europeiska länderna. Och hela systemet det fungerar inte. Man kan notera här på vad ni säger här, våra två, är att ni är inte i närheten att prestera oss, och det gör ni inte anspråk på heller. Någon lösning. Det här kommer ju plåga världen i många år framöver. Så tror jag det handlar ju om att det finns människor, många, många miljoner människor i länder och regioner där det inte går att leva ett fungerande, vettigt liv. Vad gör man? Det är klart att man försöker fly till länder som fungerar. Det är också så, men de här länderna som fungerar, det vill säga Europa, det finns ju någon typ av gräns för hur många vi vill och kan ta emot. Och det är väldigt olika. Högern kanske säger vi bygger murar för få ska komma för att vi kan inte ta hand om särskilt många. Vänstern kanske säger riv ner murar, låt alla komma. Men då är det svårt att ha råd med välfärdsstat, att ha råd med bidrag och socialstöd. Vad händer då? Jo, då kommer vi ha ett väldigt fattigt låglönproletariat i Västeuropa som drar ner lönerna för folk som bor här. Det kan vara så att vi hamnar där. Men jag tror att det målar upp en negativ bild. Alltså, därför att det är också så, om du tittar totalt sett på Europas befolkning så är den åldrande. Det blir allt färre arbetande människor som ska försörja de som blir pensionärer. Va? Så att på sikt är det, och det, här vill jag citera Magdalena Andersson, det är en investering också. Mm. Och det är viktigt att se det på det här sättet. Alltså, jag tror att din bild är lite felaktigt apokalyptisk. Sen är det viktigt att hålla kvar det med perspektivet. Jag brukar tänka på att mellan 1850 och 1914 så gav sig 50 miljoner europeer sig av till Nordamerika. Alltså det är fullkomligt otrolig folkvandring som äger rum där. Hade inte det inträffat så hade de europeiska länderna exploderat. Men man hanterar det på ett annat sätt än att placera folk på asylboenden ut på landsbygden någonstans i ett år eller två och inte låta dem arbeta, inte låta dem lära sig språket, inte låta dem bjudas in i vår gemenskap. Det är en helt annan situation idag i hur man hanterar invandringen. Och där behöver vi öppna upp. Vi behöver säga välkommen hit. Är det som är skillnaden mellan resurs och din mer apokalyptiska... Ja, men vad Göran säger här är att det kan ju vara så att en åldrande västeuropeisk befolkning behöver nytt blod i form av arbetskraft i offentlig sektor och allt möjligt. Så. Men vi vet ju inte riktigt hur många som kommer att komma in i jobb. För vissa av de här människorna har en dålig utbildning eller ingen utbildning alls. De ska också ha någonstans att bo. Det är också så att det finns ju ett politiskt motstånd som syns till exempel i partier som Sverigedemokraterna här hemma och i andra länder. Det är också så att många väljare säger nej och det sätter press på politikerna att säga nej. Då är samtidigt situationen att det här fruktansvärda flyktingdramat med många människor som kommer till Europa pågår samtidigt som hela Europa, alla regeringar håller fast stenhårt vid en otrolig åtstramningspolitik som gör att ekonomin står stilla, inga nya jobb skapas. Det är förbjudet praktiskt taget att skapa fler jobb i offentlig sektor, trots att det är där som det behövs. I Sverige skulle man kunna anställa 30 000 om året de närmaste 5 åren i offentlig
offentlig sektor. Men ska den offentliga sektorn anställa alla? Det är inte alla, nej, men en hel del. Vi har en del regering som stoppar näringslivet, som tar bort rutavdraget och rotavdraget, som höjer skatterna, som höjer arbetsgivaravgifterna, försvårar för människor att få jobb. Och istället så vill man anställa alla i offentlig sektor. Inte alla, men jag tror att det är en sån grej. Från döden i Medelhavet till svensk skattepolitik. Det var... Jag tycker faktiskt det här är inte ihop. Vi måste skapa en möjlighet för dem att etablera sig i vårt land. Ja, men det tragiska är att politikerna och finansministern i Europa har stigit ner från den här idén om att man ska försöka skapa jobb helt enkelt. Det är ju det som är problemet. Mm. Och då får vi den här situationen. Så att, vilken är den mer pragmatiska, kortsiktiga lösningen så att säga? För att det här händer ju nu. Här jag tror så här att det finns ingen politiskt gångbar lösning nu. För att en lösning skulle vara att bygga superhöga murar och skicka tillbaka alla. Man vänder båten och skickar tillbaka till Nordafrika, till Libyen. Men det är för hårt. Jag tror inte att politikerna vill inte göra det. Det känns för hjärtlöst och hårt. Så att man får laga efter läge, men fler kommer komma, fler kommer drunkna. Så det här är en mardröm som utspelar sig framför oss. Byggas. I Ungern ser vi murar byggas. Men murar stoppar inte folk, då går de till ett annat land eller klättrar över muren. Otrolig grymhet i det här. Vi behöver ha ett system där man kan söka asyl i sitt hemland. För kan man söka asyl i sitt hemland, då får man ett ja eller ett nej mycket snabbare. Än att du ska behöva riskera livet. Får du nej så sätter du den här båten över Medelhavet. Då får man hitta ett annat sätt, då vill man i alla fall inte pröva och få ett nej sen någon gång om 2 år om man ens lever då. Det finns ju ett annat perspektiv på det också, och det är detta att vi ser det som en naturkatastrof på något sätt. Det är inte en naturkatastrof. Nej. Större delen av flyktingarna från Mellanöstern är resultatet av en fullkomligt idiotisk invasionspolitik från amerikanska armén. ISIS hade aldrig existerat utan invasionen 2003. Jag tycker det är otroligt. Alltså, vi behöver också förklaringar till varför dessa stora flyktingströmmar äger rum, för annars tror folk att det är någon sorts jordbävning som äger rum. Det är skapade händelser. Det är Al-Assad som får beskyllas. Du kan inte beskylla USA för det här. Jag beskyller honom också, men jag säger bara att om inte Irak hade störtat samman så hade ISIS aldrig uppstått med den här enorma styrkan. Och det är de som med sin terrorverksamhet drar fram här och driver men bort... Men de som är skyldiga för att halshugga människor och fördriva dem från sina... Du förstår väl vad jag menar? Göran måste få hacka på USA, det ingår just för idag. Vi lär återkomma till den här frågan med tanke på omständigheterna helt enkelt.